Hej på er! Hörrni, ikväll har vi dragit hit 6 stycken grymma komiker. Du står bakom en stege nu. En stege? Ja, men det sudde vi bort sen. Hur som helst, 6 stycken grymma komiker. Vi kommer visa dem ett gäng med helt sjuka, galna klipp som vi har hittat på internet. I'm reckless. And I'm gonna fuck this sign up. Vilket klipp har fått flest klick på nätet? Tänk om det var elfenbenstangenten. Mamma! Mamma! Jag har pengar att lägga på det här. Jag tar in lite smör och någon tjej som får dansa för mig och mina vänner. Smör, det ska man verkligen äta. Det är en ond människa. Nu, den där tjocka ska gå upp. Nu sätter jag igång. Vad är det för jävla kamera du använder? Ja, det kommer komma till Finland om ett par år. Papegojan var ju söt också. Nej, men herregud. Söt. Nej, men vi säger väl den apjäveln då. Ja. Det tar. Ja. Vad säger tant? Kolla där borta. Bakom gubben har vi ett praktexemplar. Den får vi nog smyga oss på. Damen! Så vi kan få visa ett klipp för dig bara. Det är en flicka. Det är ju tjol. Varför är det mycket i Thailand nu? Är du en sexturist? Då ska du boka genom oss. Det är förskräckligt. Been there, done that, trodde jag hon skulle säga. Då frågar vi lagen vad som hände sen. Vad är frågan? Och ni ska få 3 stycken ledtrådar som hjälper er. En handgranat, ett handfat. Och sista ledtråden är en nunna. Fitta, fat, handgranat. Att det är... En läkare. Nu rycker vi upp igen. Fan, jag unnar dig ett riktigt jobb. Från öst till väst. Ja, vi har letat över hela världen efter reklamfilmer. GHB for a good life. Barn suger och sen bara kondomer. Det är reklam för en dammsugare och hela filmen suger ju ganska bra. Ja. Det gäller för er att vara uppmärksamma. Hur många gånger grindar den lilla strippan stången? Grindar är när man gör så här. Jag tror att det är 4. Jag var inte skolans Eichelstein. Kanske inte blev så mycket klokare idag, men lite gladare blev vi. Tills vi syns igen. Hej då! And I want you here with me.